alla talar ju svenska här, tillverkas i de här lokalerna. Och ansvarig för den svenska texten och rösterna är den här damen, Doreen Denning. Hon har sedan många år Disneys förtroende och är ansvarig för de svenska versionerna till 7 tecknade långfilmer. Hon översätter och bearbetar texten och sedan väljer hon ut de skådespelare som ska göra rollerna på svenska. Röstprover skickas till Disney och tycker man där att rösterna låter tillräckligt lika originalet så är det bara att sätta igång. Den här gången godkändes hela Doreens skådespelarlista på direkten. Ja, men tack då! Tack så mycket! Skönheten görs av Sofia Källgren, debutant i de här sammanhangen. Nej, men tack då! För hon låter nästan lite, liksom, vad ska jag säga, hon är så mjuk annars i karaktären. Liksom. Ja, men hon är så jätteglad att hon fått sin favoritbok. Och dessutom, bokhandlaren är väl den enda i byn som hon verkligen gillar. Mm. Eftersom han delar hennes intresse. Ja. Men ta en till så du blir nöjd. Ja. Du ska släppa den här själv. Tack så mycket. Ja, men tack då! Tack så mycket! Den var bra. Den var bra. Jättebra. Den var mycket bättre. Vi bara behåller den sista. Vi behåller bara den sista. Sofia, som ju egentligen är sångare, har en kollega som motspelare. Tommy Körberg gör odjurets roll och skön musik uppstår. Hon så på mig, visst var det så. Och fast jag rörde henne stod hon kvar ändå. Jag har nog fel, ja absolut. Men hon har aldrig sett på mig så där förut. Ja. Ska jag sjunga med mera underbett, tycker du? Hon såg på mig, visst var det så. Och fast jag rörde henne stod kvar ändå. Jag har nog fel, ja absolut. Men hon har aldrig sett på mig så där förut. Den musikaliskt ansvarige heter Anders Neglin. Och det är inte bara solisterna han ska hålla reda på. Självupptagne Gaston görs på svenska av Hans Josefsson. Och även om det inte syns så är utspelet härligt trots att det bara är rösten som fastnar på bandet. Som ni ser är min bil kepset lår. Just det, och se på min bringa, det kallar jag hår. Ovanligt träffsäker, se på själva.
När jag var en pojk åt jag två dussin ägg varje morgon, det gjorde mig stark. Och numera äter jag fem dussin ägg och ser ut som en sjumassad bark. Kom och lyssna. Som ni ser har jag biceps och lår. Just det, och se på min bringa, det kallar jag hår. Gastons lille vapendragare Lefou känner kanske några igen på rösten. Just det, Claes Malmberg. Och ingen vill vara du, är alla vi var där du. Ingen kan få sån behandling som du. Och det kan jag förklara så här. Gaston. Ingen blir som Gaston. Ingen snacke i hälften så bred som Gastons. Så han borde bli den som man ställer. Avbildar på en kolon. Du kan fråga en tomdek, en pelle. Och de svarar, det finns ingen mer som är sån. Mrs. Potts gestaltas med stor värme av Meta Velander. Låter tiden gå, börjar att förstå, allt kan ändras om. Ska vi våga tro på vår fantasi? Sagan ger oss svar, varje väsen har skönhet inuti. Sagan ger oss svar, varje väsen har skönhet inuti. In i skåpet med en urkip. Det är dags för sängen. Rollen som Lumière, sång- och dansmannen, Maurice Chevalier-kopian, känns nästan som om den var skriven för Janne Malmsjö. Men även en så driven skådespelare kan ha problem med att få replikerna att sitta som de ska. En liten rondur. En liten rondur, ja ja. Bra. Då stryker vi de två tapparna där. Ja. Okej. Men det kommer ni så fort, jag vet kommer inte vad... Vad är klockan? If that's all right. Vad är klockan? 039. 039. Ja. 039. Okej, okay, då vet jag. En liten... Ah, han säger... Just säger det. Han först också. Han har en sån upptäckning. Just det. Just det. Mycket fram. En liten runt ut. Ja. Bra så. En liten runt ut. Tycker nästan roligt om du tar ut den ännu mer, Janne. Liksom, om det går bra. Du vet, nu vet du vad du ska visa. En liten. Ja, just det. Det är bra. Ja, ja. En till här. En liten runt ut. Would you like to? En liten rundtur. Ja, ja, just det. En liten rundtur. Jättebra. Tack, den här lyssnar vi på.
Har ni inte kommit med? Åh, vad tråkigt. Gick den inte in? När man äntligen är bra. Åja, åja. Åh, en liten rondur. Jättebra. Jättebra.